Hej, jag heter Staffan Wärme och jag är kommunalråd för Folkpartiet. Jag sitter här med ett antal legobitar framför mig för jag tänkte att vi skulle ha en liten lättsam kommunpolitisk genomgång av den kommunala ekonomin och politiska prioriteringar. Här framför mig ser ni 6 stycken torn av lego plus ett lite mindre torn. Och varje sån här legotorn motsvarar ungefär 1 miljard kronor. Varje legobit motsvarar ungefär 100 miljoner kronor. Och då kan man säga så här att kommunens verksamhet, den är uppdelad i 3 olika delar. Skolan, det är en stor del. Den tar ungefär så här mycket, lite drygt 2 miljarder kronor. Nästa, det är den sociala omsorgen, som också tar ungefär 2-2,5 miljarder kronor. Det mesta där är ju äldreomsorgen. Och sen har vi en del till och det är resten. Det är framförallt samhällsbyggnadsområdet där gator och vägar och trafik och miljö och teknik och sånt finns och samlat. Så här ser en kommun ut. Men så finns det lite annat också. Och det är de andra pengarna som kommer till. Och just nu så finns vi inne i ett samarbete, ett arbete i kommunen där vi ska lägga en tilläggsbudget. Och då säger den nuvarande majoriteten att man ska satsa mera pengar. Men låt oss titta på vad som har hänt. Därför att det var nämligen så att de här pengarna var ju fördelade redan från början. Skolan hade lite mera pengar. Äldreomsorgen hade också lite mera pengar. Och samhällsbyggnaden hade lite mera pengar. Men vid årsskiftet så sa man ifrån kommunledningen så här: vi har inte tillräckligt med pengar. Vi måste spara. Och så plockade man bort pengar ifrån både skolan och äldreomsorgen och den samhällsbyggnadsperioden. Men det var så att skolan och äldreomsorgen fick betala mycket mer tillbaka till kommunen än vad samhällsbyggnadssidan fick. Man tog bort ungefär 50 miljoner kronor. Alltså en halv sån här plutt. Det man nu gör är att man säger att man återför pengar. Men det är inte ens så mycket pengar som man återför. Utan det som skolan och äldreomsorgen nu får dela på, det är ungefär så här mycket pengar. Bara en enda liten legoputt, kanske 10-15 miljoner kronor. Men det är faktiskt så att kommunledningen återför mera pengar. Men inte till skolan och inte till äldreomsorgen. Nej, i Örebro kommun idag så finns det en sektor som kan glädjas åt att få mera pengar. Och det är samhällsbyggnadssektorn. För just nu under våren så har kommunen satsat mer än 30 miljoner kronor på en P-plats för lastbilar. Och idag så har vi fattat beslut om att kommunen ska satsa 25 miljoner kronor, kanske 50 miljoner, kanske 100 miljoner eller kanske till och med 150 miljoner kronor på att gå in i ett vidlyftigt och våghalsigt flygplatsarbete. Sen finns det 30 miljoner till vägar och gator. Och så finns det ytterligare lite investeringar. Så plötsligt så har samhällsbyggnadssidan fått väldigt mycket pengar. Medan skolan och äldreomsorgen får fortsätta att spara. Det här tycker inte vi är rätt. Politik handlar väldigt mycket om att prioritera. Och man ska prioritera de saker som är viktigast. Örebro kan klara sig utan en parkeringsplats för lastbilar. Örebro kan klara sig med en flygplats som ser ut ungefär som idag. Och det är väldigt noggranna med att intäkter och utgifter ska gå ihop i framtiden. Men dagens äldre kan inte klara sig med en äldreomsorg som inte ser till deras behov. Här måste vi lägga ihop pengar för att bygga ihop samhället. Och dagens unga kan inte klara sig med en skola som inte ger dem de rätta förutsättningarna att klara sig i livet. Att inte ge dem förutsättningar att lära sig läsa och räkna och skriva. Här måste vi också bygga ihop samhället. Ge mera resurser till de som verkligen behöver det. Det är väl sannolikt så att även samhällsbyggnadsområdet behöver mera pengar. Om det nu är så att mera pengar kommer från staten. Men alltid när man prioriterar så ska man prioritera det som är viktigt. Och för en kommun är det skolan, det är äldreomsorgen i högre grad än samhällsbyggnadsområdet. Politik är ofta att göra svåra prioriteringar. Men när man prioriterar måste man göra det rätt.